proximitet. Jag har blues i mitt kaffe, jag har blues i mitt te. Och när jag ligger med min tjej så ligger bluesen bredvid. I vintras någon gång som Dimmornas bro kom till Skinnskatteberg och spelade rock på fritidsgården. Meningen med den konserten var inte bara att de som kom för att lyssna skulle bara lyssna. De skulle helst också bli intresserade av att börja spela själva. Och hjälp skulle de få av killarna i Dimmornas bro. Ganska ofta skulle de komma till Skinnskatteberg och jobba tillsammans med de ungdomar som hade lust att spela. Välkomna barn, jag ska ge lektion nummer ett. Efter 10 år här ska ni finna att ni är med rätt. För att börja från grunden så strunta i allt utom dig. Du ska slita och kämpa och hoppas och längta för dig. We'll be right back.
våra små krav. De blir spara för resten som vill vår mästiga plan. För inse min vän att du alltid ska känna en skräck. En skräck för att misslyckas så att du aldrig blir med. Lektion nummer ett. Efter 10 år här ska ni finna att ni är med rätt. Så att ni en gång kan ta min plats. Titta här nu då. Titta vilken tjusig jävla fjärna. Ha det lite lugnt här. Lite grann. Ser ni inte? Nej men ung jävlar. Inte på brädlådan. Nej. Här är han ute och kör. Och svänger. Kullast. Ja men det kan man inte. Titta på brädlådan. Det är onödigt att ta fram. Nej. Det får här. Jag tar kaffe. Ja jag tycker det. Ha det lugnt här. Kolla in. Ja det är isbrutet. Hela till då? Ja, det blev plötsligt en massa rockgrupper i Skinnskatteberg efter Dimmornas Bros konsert. Och det var ju meningen. Killarna i Dimmornas Bro jobbade för det mesta ihop i par med någon från Skinnskatteberg. Men även samspelet inom de här rockgrupperna brydde man sig mycket om. Man lärde till exempel ut hur man bygger upp låtarna och dessutom en hel del om all elektronik musiker omger sig med. Att öva flitigt och organiserat, det är viktiga grejer, sa killarna i Dimmornas Bro. De har ju själva erfarenheter av det och att det ger bra resultat dessutom. Pengar till spelandet har man fått från kommunen och Rikskonserter. Och Peter Larsson från just Rikskonserter berättar. Det kom ett initiativ från Rikskonserters sida från början, för ett år sedan cirka. Och det avlöpte så småningom med diverse träffar och i november förra året så bestämdes det att vi skulle försöka få igång en verksamhet här uppe. Om man preciserar sig, vad var det för typ av musik man ville jobba med och åldrar speciellt? Ingen särskild typ av musik var det på det stadiet, utan vi ville alltså nå ungdomarna här uppe och försöka hjälpa dem att musicera och få fart på musiklivet här för ungdomen speciellt. Då. Ja, du vet vad alla toner heter nu då, hela raden. Men sen är det bra att veta vad koden heter också, man då ska förmedla till en... Det tar 10 gånger så lång tid om man ska säga till en gitarrist har det här ackordet. Men kan man säga att ta ett C så är det mycket, går det mycket snabbare. Och även om du lirar ackorden så där så är du inte då inne på vad de heter, de olika. Men det är rätt lätt, i och med att man vet vad grundtonerna heter då. Om man ska ta ett C, ett vanligt C, vad C, ett C-dur, men det kallas bara C i alla böcker och sådär. Mm. Då utgår man från C då. Så kan man börja räkna 1 på C då. Första tonen 1. Så räknar man då alla toner, även halvtoner. 1, 2, 3, 4, 5. Där ska man ta femman. Mm. Sen fortsätter man 6, 7, 8. Så 1, 5, 8. Det blir alltså ett C då. Har du spelat andra instrument då före pianot? Nej. Inga alls?
Kan du läsa noter? Nej. Håller du på och tränar? Nej. Behöver inte? Nej, noter tycker jag är värdelöst. Six shots or only five? Well, to tell you the truth, in all this excitement, I've kind of lost track myself. But Ian, this is a 44 Magnum, the most powerful handgun in the world, and would blow your head clean off. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk? I feel there's something between us, huh? Men hon sa hur så. Och när ingenting funkar var örfilen min sista chans. Jag skulle kunna lätt, men så tände min cigarett. Så håll ut, här kommer kavalleriet. Så håll ut, de är alltid på väg. När ni gick i plugget i ännu yngre åren, ni är nu, vad spelar ni för instrument då? Ja, fiol. Fiol? Var det ditt första instrument efter blockflöjten eller vad? Ja, det var det. Ja. Du då? Jag spelar blockflöjt. Ja. Var det inte häftigt nog det? Nej, det var för lite det sen. Ja. Ja. Vad hände sen då med musiken? Vad tog ni upp för instrument? Alltså var det gitarr. Bara lite. Lirar lite såna här gamla rocklåtar och grejer. Var du tillsammans med kompisar eller spelar du själv? Nej, jag spelar själv. Med far din. Ja. Vad bra att ha en far som man kan spela med. Gammal rockkung. Nej, det är det absolut inte. Men sen så blev ni några stycken fler. Ni blev 3 stycken som blev. Ja. Fast det var bara för ett halvår sedan. Ja. Mm. Och före det hade ni inte spelat tillsammans någonting alls? Och han och jag hade spelat. Vi två. Mm. Kom ni på att ni skulle göra egna låtar på en gång då? Nej, det vart ju liksom vart efter. Man satt och lirade källorna så där. Då kom man ju på lite mysiga grejer. Mm. Är det roligare det än att försöka kopiera det man hör? Ja, det är det. Varför det då? För det är man gjort någonting själv liksom. Så ja. Det betyder mycket mer.
Och så jag heter Tobbe och spelar gitarr. Nu ska vi ta en bit som vi kallar för låten. Och det tycker vi är ett bra namn på den. Lite lugn. Dimmornas bro då, har de blivit någon slags idoler, förebilder eller vad? Kommer de in i bilden? Ja, det är klart. Det är säkert att lira sig där, va? Vad kan de ge er då, tycker du? Ja, råd och grejer. Råd. Hur de liksom bygger upp musik och sådär. Kan man ta efter. Har ni träffats ofta och pratat om det här? Ja, de kommer ner liksom när vi tränar, ja. I källarna sådär, på skolan. Kom de ner där och gav råd. Och... Det viktigaste med er närvaro här, vad är det för någonting? Vad är det ni vill, vad vill ni ge för någonting av er själva på er musik? Det är svårt att säga. Dels, det är väldigt individuellt. Gitarristerna har ju väldigt mycket att förmedla då, vad det gäller stämning och sånt där. Och jag har på klaviatursidan förmedlat... Just det här, harmonik och sådär. Det är rätt viktigt för mig då. Och trummisarna har väl haft sina grejer och basisterna sina grejer. Men sen gäller det att få det där att fungera ihop också då. Har ni haft några sådana övningar? Ja, vi har varit och lyssnat på grupperna då när de har varit här och tränat. Mm. Och så har vi sagt lite då. Men det mesta har de ju gjort själva då. Det går inte liksom att sätta upp någon, när man kommer till en sån här gång, så går det inte att sätta upp någon direkt målsättning. Det här och det här ska vi förmedla och det här ska vi komma ut med. Utan det blir liksom individuellt, rätt spontant väldigt mycket. Vad har ni lärt er då av Dimmornas bro? Ja, jag vet inte. Just nu är något speciellt så här, men det ska organisera det hela bra så här. Det är viktigt. Du då, på din bas? Lära dig mycket. Jag vet inte. Det är mest råd och grejer. Mm. Men det behövs ju. Ja, det är viktigt. Ja,
Oh yes, we don't often have the chance to present a super concert from the cultural heart of exotic Sweden, the Skinnskatteberg Folk Park. Tonight, not far from the picturesque peaks of the Wedge Mountains, deep in the shadow of the ASSI Industries, we are proud to present Zone Fira. The group is eager to do their thing for the already turned on, tuned in, incredibly young audience. Tell me, this just has to be the high point of your career to date. Ja, det är det. Första gången ni spelar för publik? Ja. Vad kommer att hända? Kommer de att jubla? Nej, jag tror knappast. Varför det då? Nej, inte, jag är ju nybörjare. Men att det förstår ju de också, så att... Tror jag väl. Tränar ni mycket då? Ja, 6 timmar i veckan ungefär. Och det måste vara istället för någonting annat som man inte gör då? Ja, det är det. Man får lov att låta bli sina träningar och grejer som man har, kanske fotboll och grejer. Tänker ni själva som en slags artister när ni går upp på scenen sådär? Så värst. Nej, vi är ju nybörjare så det... Jag är inte speciellt så. Man tänker inte på hur man gör på scenen och hur man rör sig? Och... Nej, inte jag. Nej. Är det för mycket det? Nu? Ja. För första gången. Är du väldigt koncentrerad på... basen då när du spelar? Märker du mycket av det som är runt om dig? Jo, oh, nu så tittar man, men ja, man vill inte. Man känns så konstigt att titta runt. Eller tittar mot basen. Så. Man vet inte vad man ska titta. Nej, det är värsta. Du då? Nej, jag tittar inte mycket ut på scenen. Jag kollar på gruppen så jag liksom vet när man ska liksom ta slut och sådär. Och få en sån liten vinkel. Så. Var du nervös? Ja. Varför är man det då? Jag är rädd att spela fel. Gjorde du det sen någon gång? Ja. Det värsta var man så nervös, man var så still i fingrarna. Ja. Det var det värst. Men ni har inte spelat så värst länge tillsammans. Nej. I det här gänget? Nej, inte ens 3 månader. Nej. Det är kul att spela tillsammans då? Ja. Höll ni på var och en för sig före det då? Ja. Jag höll på bara hemma sen. Jag har spelat 3 år nu. Men det är ju mycket bättre sen när man kommer ut, alltså, i en grupp och så. Jag har inte spelat någonting tidigare, så jag började nu i jul, alltså. Ja, reg, hur kör man det då? Reg, ja, då kör du, då spelar du baktack på hi-hat då. Men de slår ju dubbelslag här på det här. Ja, jag kan visa hur man gör, ska se. Istället för att slå ett slag, va? Kan du slå?
blir lite mer gång i det. Ska försöka. Skriver alla låtar. Många låtar själv. Mm. Det står på tavlan där borta om man tittar. Mm. De låtar som ni kör. Just. Pissar mig i fickan till exempel. Ja. Det är för provocerat med den. Mm. Varför måste man göra det då? Jag tycker musik ska inte täppa till och vara där bara för att det ska vara det, utan den ska ge en reaktion. Det kan det vara som här som pissar mig i fickan eller ett skratt eller vad som helst. Mm. Ja. Det fungerar också, tycker du? Ja, så ut så att gå på konserten. Jag vill du pissa mig i fickan. Thank you.
Hur känns det då att lira på en scen så där? Det känns skönt. Den släpper, nervositeten släpper ju på en gång man kommer. Man gick in då och man var dyngsvettig om händerna, men sen efter ett tag det gick det. Vad sa ni sen efteråt till varandra? Var det mycket kompisar som var där och lyssnade ja. På er? Ja. Och de, vad sa de då? De tyckte jag schysst. Ja, jag tror. Ja, jag tycker man kan se det som att det är början på någonting mer. Vi kommer att följa upp de här lokala grupperna i fortsättningen lite grann och hjälpa dem på spelningar på andra ställen, på andra fritidsgårdar runt om i länet. Det är pengar och lokaler, det är ju sådana där viktiga ja, grejer. Det är det. Nu har ni fått bra hjälp av kommunen under ett tag i alla fall. Ja, under det här projektet har vi fått då ekonomisk hjälp för att det här ska kunna genomföras. Och så har vi fått tillgång till lokaler i skolan, så de har ställt upp bra. Är det här ett sånt här skrytprojekt då, som man, när man väl har fått god PR så drar man undan pengarna, lokalerna? Nej, vi kommer i alla fall att kämpa för att få fortsatt stöd nu. Både ekonomiskt och att vi får lokaler som vi kan vara i och spela i. One night we know. It's what I'm not praying for. For things that we do play. Well, may my dreams come true. Just call my name, and I'll be right by your side. I want your sweet helping hand. Love's made me strong, Mr. High. Ja, det var en text som handlade om knark och sånt där. En som... Han hade bara knark i huvudet och sådär liksom. Mm. Och sen, det är den där texten som vi hade då. Mm. Har ni fler i byrålådan? Ja, vi har bra många texter. Vad handlar de om? Bara några exempel. Ja, till exempel, vi har om en fest, en misslyckad fest. Och såret har vi en text också som heter... Är det låtar som handlar väldigt mycket om hur Dante är ute runt om oss? Ja, det är mycket progressiva texter. Mm. Känslomässiga. Mm. Det är grymt. Vad säger era kompisar om sådana texter då? Lyssnar de på dem någonting? Ja, det är svårt att förstå. Den som skriver det liksom... Nästan bara han som vet vad han vill ha fram av texten. Kompisarna förstår inte liksom vad det betyder. Tror du att man kan påverka folk med just sådana här texter till på låtar som man skriver? Ja, lite grann går väl. En del musik är uppstämd och glad, man måste, kan inte sitta still. En del är nedstämd och... Det finns en känsla som att växa. Mm. Tycker du att du själv kan göra sån musik då, så att du kan få andra människor att känna olika saker? Jag hoppas det. Nej, inte. Hur ska man veta det när det fungerar? Någon går fram och säger. Hemskt viktigt att man då talar om för varandra vad man tycker. Ja. Och det gör vi mycket i gruppen, kritiserar varandra och snackar. Mm.
efter en sån här konsert som igår. Var du också väldigt nervös före? Ja, mer än nervös kan man ju säga. Runt i magen. Mer än nervös? Ja. Till och med hela kroppen påverkad. Ja. Och sen när jag stod på scen, då var jag inte nervös. Det är det, det bästa jag vet, att stå på scen och spela med mycket publik. Kommer. Ja, man är inte nervös ett dugg alltså. Det är kul att spela. Hur känns det när man går upp på scen? Det är väl också premiär kanske? Ja, nervöst. Ja, är det? Ja. Lika över för ett tag. När man börjar spela? Ja. Släpper det då? Fingrarna blir alldeles stela när man skulle spela liksom. Tycker du att det är en slags belöning du får då för att ni har stått och lirat och tränat väldigt länge när folk kommer fram efteråt och ja. Säger vad bra de tycker? Alltså det är målet va? Ja. Det är då man har fin känsla i sig att man har gjort det man har kunnat. Just got a few minutes left, and then we're gone. And now, while we cast a gaze upon Queen Scatterberg's press bureau, let's wrap up the show. Tonight we've had the questionable pleasure of listening to Dimona's Brew, Zone Fira, Chris, Impulse, and, believe it or not, the Dirty Quicks. Here's a rundown, a shimmering summary of tonight's top tunes for all you turkeys who just tuned in. Jag har en tam undulat och en hund som kan vissla. I love you with all my heart, and I hope we will never part. Well, may my dreams come true. Hur mycket pengar tror du att det behövs för att skaffa dig en bra utrustning? Då? Bra instrument och bra förstärkare? Jag vet inte. Ganska mycket. 10 000? Nej, det räcker nog med 5. Men hur fixar man så mycket pengar då? Man får spara alltså. Jobbar, sommarjobbar. Ja. Mm. Har ni gjort det tidigare, sommarjobbat? Ja. Nej, inte jag. Jag har gjort. Som du har köpt instrument för? Nej, jag köpte en OP för. Det känns så jävla hårt.